Detta är alltså en ny bana från Polski PS. Vi ska ta oss, vi som springer ska ta oss längst bort på den här avlånga plattformen och ta en tank och skjuta ner flygplanen. Flygplanen ska köra på oss. Och ni som är här uppe, vi sitter alltså snart i flygplanen. Ni kör. Nej men så fan direkt! Jag bussar på en liten lampa! Oh my god, vilken start! Akta, då kommer pågarna. Oj! Ja. Vad händer? Aj, jag råkar. Jag råkar trycka av för tidigt. Stinky Bob. Wow. Jag trodde han skulle söka liksom match. Åh, för fan. Alfa. Agda! Åh, fy sabba. Oj! Fuck. Oh! Jävlar, de smäller ju direkt när du kastar den. Polski PS. Ja, Tim, vad gör du? Ajajaj! Polski PS. Ja, Tim, vad gör du? Ajajaj! Jag failar lite, jag rökar slim med vingen. Figen, han fick smaka dickens. Oh! Oj! Ja! Skjut honom! Nej! Jävlar. Jag passar på att wasta honom där genom att spränga planet när jag körde in i det. Polskan spela denna banan innan de stora youtubers har börjat. Polskan spela. Den är en liten bambubit i halsen där. Polskan spela. Det är en sak som saknas faktiskt nu när den startar. Då måste alla säga Stukaran! Stukaran! Ja, det kommer nu. Vänta. Stukaran! Stukaran! Och sen så nu, så bara sitta och prata i varandra i mun. Så blir det skit. Jävlar, jag ska plugga! Stukaran! En miljon som jag har. Let's go! Jävlar! I'm so ready, let's go! Är det min eller? Nej, det var nog. Jag vet inte. Akta! Nej! Du har fallskärm. Boka här den. Nej, så dödar jag mig själv igen! Oj! Aj! Timmy på G! Fucking Alfa! Go for mig. Aj! Jag ramlade ner! Akta, du går fingret! Det är lugnt. Nej! Klipp inte mina fucking fallskärm. Han är ju, jag tar han. Klipp ett tungt. Nej! Jävlar vad ni dyker! Nej, jag ser han fan på mig! Hejdå, ni kommer... Okej, den som klipper mig innan... Okej, det där gäller dykaren. Figgen är där. Kom igen! Nej, jag håller alldeles mycket. Hejdå mannen, vi hörs. Åh, oh, vilken landning! Var det han? Figgen, så sitter jag! Nej, jag kommer dö av den! Off! Det är vann. Fan, jag tror du slängde dig över där, Tim. Jag dog inte då, alltså. Eller var det Tim vid liv? Tim skapade Polski. Jag plockade Polskis huvud, sen så landade han, sen så kraschade hans plan precis vid mina fötter. Oh, shit, nej! Aj! Du tog mig! Du fick mig. Oh, mannen. Mannen, Tim! Vad fan, stå inte där och göm mig. Aj! Fastigt och lustigt. Jag reparerar in precis där. Oh. Oj, vad gör du, Albert? Vi börjar igen. Ja, han är ute efter. Hej då! Nu fick jag lucka. Okej, kör över. Där, han är bredvid dig! Jag kommer nu! Han är ute! Landa på röven. Landa på plättan. Starka scener. Akta dig för huset, Albert. Upp. Höger. Vänster. Ner där. Klipp hans öre. Ner i gränden. Nej! Det har jag. Fan, det var 9-11. Bort från övervuxdjället, för helvete, men. Landa. Jag kommer nu. Det är inte överkört nu. Alberts gurgland, va? Han klarar aldrig hoppet. Hoppet. Akta! Tar du med hjulen i marken? Åh, det här går illa. Det är en betongbunker. Han har tappat helt dåligt. Vad hände?
Oj! Vad händer här alltså? Lämna planet. Starta igen. Jag bara lyfta igen. Vad är det nu? Det gäller att bara gissa var man är på väg innan man kommer in och tåget sprängs. Nej, jag tappade fan i linjen! Nej, fan, det var någon som plockade mig direkt där. Nej. Här gäller det att gömma sig lite grann. Fan, jag hann ju inte göra ett skit. Nej! Där rök vingen, jag står och väljer bomber. Du lyckades ta mig där ändå. På riktigt? Ja. Fy fan! Nej! Vad gör han? Men min karaktär bara hoppar rakt upp. Där har vi en. Sen har vi en tomte där ju. Jag kan betyda att tanken kommer. Åh oh, jävlar! Hur tänker jag det här? De kommer nu! Yeah. Vem är det som vill ha stryk direkt här? Det är din mamma, aj! Och så kommer Danny på det också. Oh, oh my god! Oh jävlar! Aj! Rätt i stjärten! Varför sprängdes? Hur hård är du i röven, Figgen? Väldigt. Han landar nu. Han kommer inte klara landningen för han har så lite hälsa. Han kommer nu, Figgen. Upp med bena! Vi ses, mannen! Vi ses! Va? Ja, nu jävlar ska han fucking James Bond där. Oj, han slog i. What the fuck, han landar på bilen. Ja, då hamnar du där uppe. Vad jävlar! Var fan kom det där planet ifrån? Oj, där kom Danny lagga i luften. Fan, man lagga på din. Oj! Ja, vad hände? Nej, det var inte Danny. Det är helt sjukt. Ser ut som Danny kom med en sån svävare direkt. Där kom han. Åh jävlar! Oj, vilka ögon! Jag väntar bara på Dooley Gaming extra extra. Eller Dooley Gaming extra allt. Det borde ju vara deras sidokanal. Nej, men vad fan! Vem kör den? Jävla as! Jag dör ju på fläcken här också ju. Jag kollar Albe. Oj, Albert. Nej! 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 Så går det. Satan också. Nej, ingen! Åh, jag fick! Men det var inte meningen! Okej. Eller, det var meningen att döda dig, men det var inte meningen att hugga i med vingen i jävla fisken. Ej, vad händer? Jag landar på huvudet och hjälm. Nej! Det där var inte dumt. Inte ens nära. Så jävla rädd för snipern alltså. Ja, man står ju där och siktar som en fucking Babianski. Mannen! Bra läge här. Plocka honom nu, han öppnar ju upp riktigt där ju. Det var ett stopp in. Läge. Tryck på. Åh, jag kommer upp här! Koffe vill rätas lite. Nu kan du ta tanken, nu är jag bara plocka honom. Plocka ner honom från himlen. Oj. Bom. Nej! Himmel. Nej! Vad fan gör du? Vad gör du, Alfa? Vad fan gör han? Han ramlar! Där är du! Fucking kände i röven. Jag ser dig falla. Vad fan händer? Du hade förlorat den rundan egentligen. Nej, det hade du inte. Egentligen hade du förlorat den. Ja, men jag hade det egentligen, ja. Men hon kan inte gå in i en fucking tank ens. Bara trycka på Y-mannen. Svårt är det. Tryck på F. Och så gick han ut för kanten. Är det mitt fel? Hur svårt är det? Änna. Du får stå på den. Ja, precis. Vilken fri amatör du gör. Käften, Polski. Den pansarvagnen är min idag. Tjena. Jag menar, hur många sådana hudor har du satt ut, din jävel? Aj, men fuck! Det är någon som satsar. Framåt marsch, mina herrar. De satsar hopp, kan jag veta för er. Hot. Det är mitt huvud. Åh, fy fan. Oh, det är bra. Med hjälp. Släpp in mig! Era idioter. Var är jag i förhållande till världen? Nu har de tanken, ja. Ramma ner den. Men upp med dig då. Era kan man vara här? Okej, vem kan plocka snubben med regnbågsfärgad fallskärm? Det är frågan.
Var är han? Polski, du har en utmaning här nu. Nej, kör inte över mig. Hoppa in då. Ah, det är så nära. Fucking draft på dig. Ni har en chans kvar, gubbar. Jag kommer att glida här lite rakt fram. Du kan hoppa in där uppe. Nej, han vill inte. Hallå. Den är jag, Vad i helvete. Ta han. Du klippte inte snörena, det bara visp upp ryggen. Hallå, jag tar en kåpe. Vafan! Fuck yeah. Sluta böla Adrian istället. Jag vet inte vad han är. Nej! Så. Brom. Alfa vid liv också. Men Alfa stod ju bara i en buss hela rundan. Nej, hej då. Och det gjorde du faktiskt. Tummen ner om du hatar att folk är toxic som polsk PSA är just nu. Hör käften! Jag ska tummen ner hans barn. Oh! Och där är Dan veteran. Nej! Albert offrar sig själv. För konsten. Då springer han med sina high heels. Det är inte bra någonstans. Hoppa över kanten, snälla, jag ber dig. Nej, jag håller inte! Nej, jag råkar trycka på i för jag kliar mig i näsan! Ah! Nej, vad gör jag? Jävlar! Danny, vart tog du vägen? Ah! Ja, men så fan, jag lyckas ju aldrig! Ja, men Dalborg, vad gör du? Jag får bara skriva dig. What? Ah, det fick jag, det fanta mig. Skojar du? Propeller rakt pannan på dig. Jävla vete, mannen. Vad fan är det som kommer med? Bullshit. Falsam, då? Oh, jävla. Med orange skärm. Ew. Han bara kör. Nej, men. Vad fan är det för någon jävla stil? Nej, vad gör du med mig? Nej, var du nu där? Tog du Danny? Fan vad bra, Polski. Mannen, bror, vad gör du där uppe? Tim, du har ju lite tur där också. Säg fucking vem det var. What? Du, va? Punka på däcket! Tror du det eller? What the fuck? Tack. Ägga. Jävla as. Ägga problem. Jag kommer stå där inne. Det är inte så svårt. Danny bara ju slängs. Åh, herregud. En runda.